De senaste veckorna har det hänt en hel del av förnyelsen i butiken. Det har varit full aktivitet och massor av hantverkare. Man har nu bytt ut alla frys- och kyldiskar mot de nya energisnåla. Det svåra var att få in dem i butiken. Man var helt enkelt tvungen att ta bort det stora entréfönstret. Ännu en stor nyhet i butiken är att vi har fått in en fantastisk salladsbar. Mer om den kommer vi berätta om i nästa inslag. Nu ska vi presentera några av de underbara medarbetarna på ICA Mathörnan. Varmt välkommen till ICA Mathörnan.